Adam Tensta, varför är ni här idag? Jag är här för att fira mångfalden idag, helt enkelt. För att låta folk veta att det finns vissa saker som är rätt, vissa saker som är fel. Och men framförallt så tror jag att det handlar om att, att visa att det finns väldigt, väldigt, väldigt många människor i Sverige som tror på mångfald. Vi fokuserar ofta på motsatsen. Så det är väldigt viktigt att visa att det finns väldigt många människor som kommer från helt olika bakgrunder som tror på mångfald. Hur mycket betyder ett sånt här manifest? Det här för mig personligen nog det viktigaste sen Infinite Mass släppte Area Turns Red i slutet av 90-talet liksom, som var väl enligt mig då den tidigare stora främlingsfientliga vågen i alla fall i Stockholm just. Så att, det här är ju hur stort som helst. Men alltså, är det någon som vet hur många människor som är här idag? Även om ni har filmat havet av människor som faktiskt står bakom den här 16 000 har vi alltså fått en siffra på. 16 000 personer som vill visa vart de står i kampen mot för mångfald, mot främlingsfientlighet. Ja. Hur viktigt är det att man deltar i sånt här som artist och offentlig person? Man får göra det man kan såklart. Man kanske inte har tid alla gånger, men man får i så fall gällande såna här evenemang göra sig till. Liksom. För det här är... det är viktigt och... Man gillar inte att se sig själv som en förebild, men jag vet att det är många som lyssnar på ens musik som annars kanske inte skulle vara informerade eller ens peppade på att gå på en sån här grej. Jag vet inte. Om det finns liksom, om en utav 10 000 kommer hit på grund av att en artist är där, so be it, så får du, det är väl skitbra liksom. Ja, men, helt enkelt. Vad tror ni att det är i de här extrema högrörelserna som lockar unga människor? Det är väl inte bara unga människor om... Många unga. Jag vet inte vad det kan vara, men jag tror att det handlar om samma mekanismer som finns i förorterna ute idag. Liksom. Att det handlar om utanförskap, att man vill tillhöra någonting. Att man söker någon form av identitet. Och det är någon slags något motgift till rädsla. Liksom. Ja, precis. Att man känner gemenskap i det. Stort tack för det, Daniel Adams-tjej och Adam Tensta. Tack. Tack.